Jag heter som sagt Anna Monja och jag har ett bokförlag där jag ger ut egna barnbilderböcker som jag skriver. Och så har jag andra illustratörer som ritar. Mitt bokförlag heter Avaltea. Och det jag ger ut, det är en barnbilderbokserie med barnkaraktärer som är mörkhyade eller på annat sätt ser ut. Vad ska man säga, de ser inte traditionellt svenska ut. Vi tänker ofta det här blonda, blåögda. Och första boken heter Melvin, viktigast i världen. Och den andra boken heter Melvin, Elsa och Krokodilia. Och de är fristående delar så att man kan läsa var bok för sig. Man behöver inte ha läst den första för att läsa den andra. Och man kan läsa den första och det blir ändå ett avslut. Anledningen till att jag startade det här bokförlaget, Avaltea, och för att ge ut de här böckerna, det var för att jag saknade en viss typ av barnbilderböcker på den svenska marknaden. Det fanns nästan inga barnbilderböcker där karaktärerna hade ett annat utseende än det traditionellt svenska. Och hade de det så fanns det ofta i texten beskrivet varför de såg ut som de gjorde. Och jag kände att det borde finnas en annan typ av barnbilderbokslitteratur med tanke på att i Sverige så är ungefär tror man att var femte svensk idag har invandrarbakgrund. Den första boken, Melvin, viktigast i världen, den hade jag inte så höga förväntningar på att den skulle bli väl emottagen uppe i Norrbotten. Inte bli väl emottagen, men att den inte skulle sälja så bra uppe i Norrbotten. Utan jag tänkte mig att marknaden var Stockholm, Göteborg och Malmö. I och med att det är de större städerna i Sverige. Men jag insåg att jag hade fördomar. Norrbotten tog verkligen varmt emot den här boken. Och den blev populär. Jättekul att jag kan säga det. Luleå stadsbibliotek valde den som en av årets bästa böcker det året. Den kom ut 2009. Och i Boden så tog de in 5 eller 6 exemplar av boken. Och varje exemplar har till idag varit utlånat 100 gånger. Vilket är väldigt mycket för en barnbilderbok. Så det är otroligt roligt att få den feedbacken och höra att folk uppskattar boken. Och jag tycker att det bevisar att vi här i Norrbotten är väldigt vida och öppna i vårt sätt att tänka, att vi välkomnar olikheter. Och många har ju fördomar om oss norrbottningar att vi är väldigt isolerade här uppe och inte är så vidsynta. Men jag tycker att det här visar precis tvärtom, att vi norrbottningar är väldigt internationella i vårt tänkande och väldigt medvetna om vår omvärld och vårt demokratiska tänkande. I den här boken så är temat rädsla. Men också mod. Man kan säga att det är lite grann av en skräckbilderbok för barn. Det är nämligen så att Melvin, han kör alltid omkring med sin lilla rosa dockvagn. I sin dockvagn har han en gul traktor och sin docka. Och Elsa, hon kör också omkring med en vagn. Hon har en stor blå vagn som jag tror att hon själv har åkt omkring i när hon var några år yngre. Men hon har ingenting i sin vagn. Hon vill ha någonting precis som Melvin. Och en dag så ringer hon på Melvins dörr och frågar, vill du följa med ut till parken och leka? Och i vagnen sitter Krokodilia. Och Melvin är livrädd för Krokodilia och han vill inte följa med och leka. Men Elsa tjatar och blir jätteledsen, så till slut följer Melvin med i alla fall. Han ställer upp. Och den här boken handlar om hur Melvin är livrädd för Krokodilia, för han känner att hon vill äta upp honom. Och ingen annan förstår varför Melvin är så rädd för krokodiler, varför han blir så ledsen. Och i slutet så vågar Melvin berätta om sin rädsla. Och när han berättar om sin rädsla, då kan han hantera sin rädsla och det som han var rädd för inte längre så läskigt. Så den här boken är egentligen inte bara för barn, även för vuxna. Tänk på att vi alla är rädda för olika saker. Det du är rädd för är inte jag rädd för, och det jag är rädd för är inte du rädd för. Och vi kanske inte alltid kan förstå varandras rädslor, men vi kan lyssna och när vi pratar om dem så blir de hanterbara. Och vi kanske inser att det var inte så farligt ändå. Mm. Vad har du förväntat dig förresten? När är det stora släppet för den här nya boken du har gjort? Släppet för den här boken, Melvin, Elsa och Krokodilia, är officiellt i januari, den 21 januari 2012.
Men jag har gjort ett försläpp här uppe i Norrbotten för att det är ju här de här böckerna har kommit till. Så att den här släpptes nu precis innan jul och nu så finns den att köpa i butiker i Luleå och i Boden. Så att resten av Sverige får tillgång till den några veckor senare. Och ja. Har du någon uppfattning om hur många böcker du har sålt ungefär? Jag har sålt ungefär 1500 böcker. Men det är ju fantastiskt. Ja, det är väldigt bra. Cirka 1500. Jag har faktiskt inte räknat på ett ungefär. Och jag vet exakt hur många böcker jag har kvar i lådor. Så jag har inte kvar så många från den första boken. Och den här boken har jag tryckt upp i 2000 exemplar. Så att jag räknar med att ungefär 3 års tid så räcker den här boken lagret. Mm. Lagret av de här böckerna. Så får vi se. Finns Melvin någonstans i ditt bakhuvud för ett ytterligare en bok? Det är så att jag har väldigt många manus som är redo att bli böcker. Jag tror, från början hade jag tänkt att det skulle bli 7 Melvin-böcker. Men nu tror jag att det kan bli fler för att jag har väldigt många idéer. Och jag vill i varje ny Melvin-bok lyfta fram nya karaktärer som jag tycker behöver finnas i barnbilderböcker. För att jag anser att det är så många barn i vårt avlånga land som inte kan se sig själva eller sina vänner eller familj eller släkt representerade i barnbilderböcker. Och jag önskar, min önskan är att alla barn i Sverige ska kunna gå in i ett svenskt bibliotek och utan svårigheter kunna hitta en bok där de ser sig själv eller sina föräldrar eller någon annan släkting eller kompis representerad i boken som huvudkaraktärer. Vad var jag mest fascinerad av just den här boken? Jag läste den faktiskt för mitt barnbarn igår. Var det. Det är just alla dessa illustrationer som du har, som någon har gjort. Och det finns så mycket på en dubbelsida till exempel som man kan helt enkelt snacka med ett barn om. Pekar och allt sånt. Så jag tycker den är väldigt pedagogisk, den här boken också. Mm. Jag är ju svensklärare och jag, om jag läst svenska så är väldigt indoktrinerad i det här med hur viktigt barnbilderböcker, litteratur är för det lilla barnet. Det är även för oss vuxna. Med litteraturens hjälp så bygger vi inte bara upp vår egen identitet utan vi skapar också bilden av vår omvärld, hur den ska se ut. Och jag ville verkligen göra en bok som barn tycker om. Det var jätteviktigt att jag ville att det skulle bli barnbilderböcker för barn. Och jag gjorde lite en del marknadsundersökningar innan jag släppte första boken och tittade på vad är det barn gillar i barnbilderböcker. Och det som jag uppfattade, det jag tyckte att jag såg att barn ville ha, det var färger och detaljer. Att det skulle finnas mycket att upptäcka i bilderna. Och nu är det så att det är 2 olika illustratörer på de här böckerna. Den första boken var det Marie Näsholm som ritade. Och andra så är det Johan Eriksson. Båda de illustratörerna tycker väldigt mycket om att rita detaljer. Och det var väldigt viktigt att jag fick illustratörer som tänkte som jag gjorde. Som gillade samma typ av illustrationer som jag ansåg att barn gillade. I den här andra boken så är det väl, tror jag, att det har blivit ännu mer detaljer. Och det är också så att har man läst första boken så känner man igen till exempel byggarbetsplatsen från första boken. Den finns med i andra boken, men på den här byggarbetsplatsen har det ju hänt nya saker. Det finns nya detaljer att upptäcka. Och samma sak lekparksbilden som återkommer från första boken. Det är samma miljö, men det händer ännu fler saker. Så det är även spännande. Om man har tittat i första boken och säger, men vad har hänt nu i nästa bok? Vad har hänt under den här tid som har gått mellan första boken och andra boken? Så att det här med detaljer tycker jag är en sak som man verkligen ska titta efter i boken. För som du säger, det finns så mycket att upptäcka. Man kan läsa den här boken en gång, men andra gången man läser den så finns det fortfarande nya saker som man inte såg första gången man läste den. Ja, du Anna, jag måste säga att jag blev faktiskt väldigt positivt överraskad när jag tittade på alla dessa fantastiska bilder. Och mitt barnbarn Ebba, hon pekade med sitt lilla finger och tittade där.
ungefär så, och hon var väldigt inne i själva miljön, tyckte jag att hon var inne i. Miljön som boken återspeglar. Mm. Det, och det är väldigt svårt att fixa till något sånt, men det har lyckats, tycker jag. Mm. Jag kan säga att jag har väldigt tur som har fått möjlighet att jobba med så här duktiga illustratörer också. Och den här Johan, nu som ritar den här, han har ju aldrig ritat barnbilderböcker tidigare, utan han är serietecknare från början. Så det här var någonting nytt för honom. Och det kan jag också säga att en utmaning för en illustratör att göra ett sånt här jobb om man inte har gjort det tidigare. När jag skriver mina manus så är jag ju väldigt, väldigt medveten om vilken typ av bilder jag vill ha. Jag ser bilderna väldigt tydligt i mitt huvud. Jag vet precis hur de ska se ut. Och jag skriver till och med manus för bilderna. Så det är inte lätt för en illustratör att komma in och sen ska de uttrycka sin konstnärliga ådra, göra sina bilder som ett deras uttryck. Men det är så att jag får ju såklart kompromissa. Jag kan inte säga till en illustratör att nu måste du rita precis som jag vill. För det är ju inte där tanken att bara jag som ska ha bestämt allting i boken, utan jag vill ju ha någon annan utomståendes perspektiv också. Så att vi har mötts halva vägen. Jag har talat om min vision för illustratören och den här killen Johan nu som är serietecknare, han har fått komma lite bort ifrån sin serietecknarstil. Men jag tycker ändå att man kan se lite grann av serietecknandet skina igenom i bilderna. Så att det här är en produkt av två olika viljor, två olika visioner. Och både han och jag känner oss väldigt nöjda med resultatet. Om vi skulle göra en liten avrundning av det här samtalet, vad skulle du vilja säga? Jag skulle vilja säga att jag tycker att självklart att man ska läsa den här boken. Gå gärna till ditt bibliotek och fråga om den här boken finns att låna. Och läs den med ditt barn. Och prata gärna om bilderna. Prata gärna om vad är det ni ser på bilderna. Jag känner ju ibland att när jag säger att mina barnbilderböcker innehåller karaktärer som har icke-traditionellt svenskt utseende. Jag gillar inte den benämningen, för att i Sverige vi ser så olika ut. Och det här med hur ser en svensk ut och ser en svensk inte ut, det är egentligen inte intressant. Vad jag vill med de här böckerna är ju inte att man ska peka på att den karaktären ser annorlunda ut än den och den ser ut på det sättet. Utan vad jag vill är ju att barn, de har ju inga tankar och idéer om att någon är si eller någon är så, någon är annorlunda. Det där kommer in när vi blir äldre. Utan för barn är alla barn och vi ser ut som vi gör. Och varför man ser ut som man gör är inte intressant. Men jag vill väldigt gärna att vi som vuxna tänker på att vi ser till att våra barn får möta olika typer av barnbilderböcker. Så att man ger sina barn ett vidare begrepp. Och därmed också en trygghet och ett självförtroende. Och så blir man inte lika osäker inför nya människor som man möter under sitt liv. Då säger jag till dig, Anna, tack ska du ha för en väldigt fin presentation av den här andra boken som är ut. Och jag hoppas välvilja och, vad säger man, ska följa dig på svåra hav och stormar och allting, så kommer du att bli en av de stora. Kanske en ny Astrid Lindgren. Tack, så väldigt generöst sagt. Tack så mycket för att jag fick komma hit.